Damer och herrar, välkomna in till ännu en video här på kanalen. Idag är det ett betalt samarbete med MI5 och Doom. Det känns ganska sjukt att säga betalt samarbete och Doom i samma mening, för det är en dröm som kommer till uppfyllelse. Ni som vet, ni vet mig. Jag är Doom fanboy. Big Bubba Chugs, jag är stort fan av Doom. Doom Slayer, allt det där va. Att jag får äran att göra en video om dess lore och en minidokumentär är en dröm för min del. Nu är det så här, jag har lagt ner extremt mycket tid på den dokumentären. Jag har lagt ner väldigt mycket tid med att spela igenom spelen igen, spara cutscenes och försöka länka ihop allting till en enkel linje för er. Så det hade betytt mycket för mig om ni lämnar en kommentar, om ni har frågor på mer av loren eller om ni har åsikter om videon, för det betyder mycket för mig. Och en tumme upp såklart. Många tror att Doom bara är ett shoot 'em up-spel där man hack and slash, rip and tear och allt sånt där genom banorna, vilket man gör också, men storyn är mycket djupare än så. Av alla saker jag dyrkar på mitt kontor så är den här the biggest. Det här är Praetor-hjälmen som alltid vakar över mig. Det mesta har jag instinkt är vitrinskåp, men den här vakar alltid över mig. Den står på min dator och påminner mig om var jag kommer ifrån när det kommer till spel. Det känns som att skryta här nu. Men utöver det så har jag även en signerad tröja från skaparen av Doom, John Romero. Som är inplastad i sitt fantastiska skick. Någonting som aldrig kommer tas ut ur sin plastform. Kanske en vacker dag i framtiden när jag ska rama in den. Men just nu så är den här i. Och jag kommer inte gå igenom det här superavancerat, utan jag kommer göra det väldigt basic och enkelt för er att förstå. Och förhoppningsvis kommer många av er tycka om att spela om spelen om ni har spelat dem, eller kanske blir sugna på att spela dem. För jag kommer lämna, det kommer vara mycket luckor för er att fylla igenom och spela spelet, men jag kommer dra grunderna, the basics, och jag hoppas att ni tar en kopp kaffe, kopp te, luta er tillbaka och njut av det här. Många pussar, många kramar, då kör vi igång. Våran resa börjar i Doom 1, där vi spelar som den här hjälten. Den här hjälten är Doom Slayer, men för att förstå varför han är som han är nu måste vi gå bak lite i tiden. Han bor på jorden. Han har en kanin som han älskar, Daisy. Daisy är en god kanin, va? Han gillar henne. Han har ett jobb som soldat också dessutom. Nu är det så här, hans befälhavare sa till honom att han skulle skjuta civila människor, vilket han vägrade. Och när han vägrade så slog han även sin befälhavare på käften. Och det var inte så accepterat, så han blev skickad till Mars. Väl på Mars så fick han ett jobb som säkerhetsansvarig för UAC. UAC kommer vi gå in på lite senare. Det är ett företag som huserar på Mars och andra planeter. Men det kommer mer om det senare. UAC höll på med fuffens, gott folk. På Mars, månar, Phobos och Deimos så hade de 2 teleportörer. Och det funkar lite sådär va. Först och främst, människorna som blev teleporterade genom där blev galna. Och om de överlevde. Så det var lite guft va. En dag så ballar ur på Phobos. De fick larm. Doom Slayer och hans kollegor åkte upp till månen för att skåda helvetet. Seriöst, det var helvetet där. Det var demoner, det var monster. Allt möjligt fanns där uppe. Och alla hans kollegor dog utan han själv. Nu var det upp till honom att ta sig igenom Phobos för att ta hand om demonerna en gång för alla. Han lyckas. Den här gubben är lite starkare. Han har ett sinne som är ganska strong. Efter han har tagit hand om demoninvasionen på Phobos och Deimos och rensat friskt, så vill han bara hem till sin kanin Daisy. Han vill bara hem. Väl hemma så inser han det värsta. Jorden har blivit attackerad av demoner också. Nu måste han slakta demoner än en gång, fast på jorden. Han lyckas ta hand om demoninvasionen på jorden. Precis som på Mars och månarna. Baby, det här är våran hjälte. Han tänker, nu kan jag ta en kopp kaffe och bygga upp jorden igen och ta hand om våran planet. Det kunde han inte, för att det har hänt saker på Mars medan han var borta. Alla demoner där var slaktade förutom en, och det var Mother Demon. Anledningen till att jag säger Mother Demon är för att Mother Demon är en ganska strong demon. Det är mamma demon och hon kan återuppliva demoner from the dead, vilket hon gör, och befolkar Mars med, kan man säga befolkar med demoner? Jag vet inte, men hon gör det. Och hans resa tar han ner till helvetet, där han slaktar demoner titt som tätt och även tar hand om Mother Demon. Nu är det så här, man skulle kunna tro att resan är slut här, vilket den är, för han säger så här: jag kommer stanna i helvetet och se till att inget kommer upp från helvetet till jorden igen.
Det är en ganska nobel tanke. Och det funkar bra tills han möter på Sister Resurrector. Systern till Mother Demon. Som nu är sned såklart. För att hon saknar syster sin. Hon saknar sin syster. Så att hon ska döda Doomslayer. Det är ju svårt va? För han dödar henne. Men hon har en förmåga. Och den förmågan hon har kommer förändra våran hjältes resa totalt. Hennes förmåga är att skicka folk till andra dimensioner och platser i universum. Vilket hon gör. Innan hon dör så skickar hon Doomslayer till en plats som är helt ny. Helt unik. Och det är inte jorden. Argent Denur. En planet. Ett annat ställe i vårt universum. Det finns människor här. Men dess historia är äldre än våran. Han teleporteras av The Resurrector till en dal utanför staden. Där han hittas av Night Sentinels, vakterna av riket. We found him in the valley, just outside the castle walls. He was badly wounded and wearing this. Guts. Huge guts. Kill them. Must kill them all. He has fight in him yet. In spite of his injuries. Send him to the arena. Let him be judged like the others. Det är nu man börjar märka de psykologiska aspekterna av att slåss mot helvetet. Slayer är en trasig människa. Han har kämpat så länge mot helvetet och alla dess demoner. Och nu kommer han till en ny planet där de sätter han på prov. Han ska tas till arenan där han ska visa sitt värde för alla. Fylld av ett liv med ond bråd död, smärta och sorg. Så dras han till arenan. Sentinel Prime. You'll make a fine addition to the front lines, stranger. The demons! They are everywhere. Must kill them all! Dress his wounds and bring him to us. I want to know more about the others he speaks of. Yes, Your Grace. Från att ha blivit skickad till den här planeten så visar han sitt värde genom kamp och strid. Han lärde sig av folket. Han blev en av dem. The Night Sentinels. Han var den enda som steg till deras ranker som en främling från en annan planet. Hans beskyddare Samur hade dock en sista gåva att ge honom. We must move. Quickly. There are those who would seek to stop this. I offer you a gift. Take it. It will give you strength. Help you on your journey.
Slayer hade fått gåvan från The Divinity Machine, även kallad gudomlighetsmaskinen på svenska. Det låter inte lika häftigt, men det var så det var. Han fick krafterna som Samur Maker gav honom. Vad Makers är kommer vi till senare, men det var så det skedde. Kort därefter så öppnades helvetets portar till Argent Denur. Demoner strömmade in och nu kom kriget till planeten som annars hade varit så lugn innan. Som du var, sa de Slayer. Slayer var ju ganska strong, men nu med de nya krafterna så slogs han mot de största. Han slogs mot de bästa. Han slogs mot horder av fiender. Och allt han rörde vid dog. Han slog ihjäl varenda jävla tomte alltså. Jag skojar inte. Det var slakt av hög rang. Ingen hade en chans mot honom. Han steg i rang och blev The Knight Sentinels mest erkände krigare. Han fick sån respekt. Slaktandet tog The Knight Sentinels ner till Kadingir Sanctum. Det är mitt i helvetet nu alltså. De är nere i helvetet igen. Doomslayer är där han alltid har varit. Och nu blev han lurad. Han fick en byggnad över sig. Och de tog av hans Praetor suit och låste in han i en sarkofag. De förseglade med demonska krafter i hopp om att den aldrig någonsin skulle öppnas igen. Minns ni UAC? Det var Union Aerospace Corporation. Dessa är ansvariga för diverse projekt på olika planeter i vårt solsystem. UAC har varit med under alla spelens gång, från första till det här. Vdn för UAC är Samuel Hayden. Han blev diagnostiserad med svår hjärncancer, vilket gjorde att han förde över sin kropp och sinne till en 3 meter lång robot. Ja, ni hörde rätt. Samuel är ansvarig på Mars bland annat för att utveckla energi. En lösning som gör att vi på jorden aldrig mer behöver tänka på energi. En energilösning som hade gynnat människans bästa. Problemet är att den här energin kommer rakt ifrån helvetet. Nu är det så här att Samuel är fullt medveten om att den här energin kommer från helvetet. Men han bryr sig inte. Han gör allt i sin makt för att utvinna den här energin för att kunna tillfredsställa jordens behov. Han går till och med så långt att han börjar göra portaler ner till helvetet för att utforska mer. En av de här expeditionerna tar honom till Kadingir Sanctum. Det han hittar där kommer att förändra allting. Helvetet är fullt av demoner och hemskheter. Samuels soldater kämpar hårt för att hålla bort dessa. Utspritt överallt finns det tecken och varningar för vad som komma skall. Och till slut så kommer de till en krypta. I kryptan sitter Samuel en sarkofag. Samuel bestämmer sig för att ta upp den här sarkofagen till Mars. Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Kryptan öppnades. Ut kom våran Doomslayer som vaknade upp till ännu en demoninvasion på Mars. Och det här vi är nu. Det här är Doom 2016. Det här är spelet innan Doom Eternal. Det är här loren börjar utvecklas. Och det är här han tar på sig sin Praetor suit än en gång.
Där har ni den. Där har ni storyn om Doomslayer. Varför han är som han är. Varför han är så extremt stark. Och var han kommer ifrån. Hela hans resa från Doom 1 till Doom Eternal. Förhoppningsvis har ni fått en bättre förståelse för varför Doomslayer är den han är. Och jag rekommenderar att ni kör igenom Doom 2016 och Eternal själva. För att få reda på mer. Men vi är inte färdiga än. Vi har lite saker kvar att snacka om. Som kan fylla i lite frågetecken som ni kanske har. Och har ni mer frågetecken så skriv dem i kommentarsfältet. Alternativt spela igenom spelet med nyöppnade ögon. Precis som jag har gjort efter jag har hårt studerat det här spelets lore. Det är en jätteunik och väldigt avancerad lore. Men i grund och botten så handlar det om helvetet och himlen. Och vad Doomslayer har för roll i det hela. Och mina förhoppningar är att ni känner exakt så som jag känner när ni ser den dokumentären. Om hur hans roll i det hela utvecklas och blir vad den är. Nu vet ni varför han blir bemött så här. Men det finns fortfarande frågor. Som vilka är The Makers? Och vad är deras roll i Argent D'Nur? Welcome home, Great Slayer. Alert the priest. Historien om Argent D'Nur är inte så avancerad egentligen. För länge sedan så blev planeten spetsad av ett stort spjut. Ur detta spjut så kom det vålnader. Dessa vålnader blev beskyddade och dyrkade av prästerna på Argent D'Nur. De blev beskyddade av The Night Sentinels. The Night Sentinels som The Slayer blev en del av. Planeten hade under den här tiden när Slayer kom kung Novik som kung över landet. Och långt innan dess så kom The Makers. The Makers anlände till Argent D'Nur för att erbjuda dem teknik och välfärd. Och även ett löfte om ett liv i Urdak. Ett oändligt liv efter döden. Ni känner igen det, va? Det är lite som prästagrejer, va? Det är lite bibliska proportioner på den här storyn helt plötsligt. Vilket är rätt så rimligt med tanke på att helvetet är en stor del. Under Doom Eternal så möter man på dessa Makers. Man möter på Khan Maker. Khan Maker, the big one. The big Bubba Chugs. Hon har en änglalik entitet, kan man säga, va? Hela deras sätt att vara är väldigt änglalik. Och saker sker under storyn. Som ni säkert märkte när Slayer kom till arenan så fanns det Khan Maker där som vill veta mer om de här demonerna han pratar om. Och minns ni Samur, gubben som hjälpte en att gå in i the gudomlighetsmaskinen, the Divinity Machine. Det är en maskin utvecklad av The Makers som ger The Slayer sina krafter som han har. Och med den här dokumentären gjord, så med facit i hand när man kommer till Urdak så börjar pusselbitarna falla på plats till vilka The Makers är. Om inte deras namn säger mycket så gör deras entitet och deras bas det. Och speciellt när man bråkar med en Khanmaker, det är bad times. Ni förstår själva, det här är en story av bibliska proportioner, damer och herrar. Jag säger då det. Det var allt vi hade för idag. Den här dokumentären kanske rensade en hel del frågetecken hos er. Hos mig har den rensat alla frågetecken. Under mina studier här så har jag ju lärt mig väldigt mycket. Däremot är det så här att jag har förenklat väldigt mycket för att ni ska ha det enklare att förstå. Jag har gjort en röd linje genom det hela. Allt för att det ska vara lite lättare för er. Nu är det så här. Det finns så mycket vi kan snacka om. Alla påskägg, alla vapen, alltihop, alla arsenal. Vill ni se mer videos av den här typen? Lämna en kommentar, lämna en tumme upp. Det sjuka är att anledningen att Slayer blev så sned var mest för att hans kanin dog. Så jag tycker att det är en passande avslutning på den här dokumentären om The Doomslayer och varför han är som han är. Slutet på Doom 1. Som i sin tur skapade en helt sjuk jävla... eskalerar snabbt där för helvetet när de slaktar kaninen där. Rör inte Doomslayers kanin, de här Daisy är anledningen till att vi är här idag. Tack för det och tack än en gång MI5 och Doom för att ni har gjort det möjligt för mig att göra den här dokumentären.
Pussar och kramar på er allihopa. Ha det gött. Hej.